Som sagt var, för det är ingen hemlighet. Jag gör det för Gud. Okay, för Gud. Ja. Var du på Paolo Dans demonstration också? Det var ja. Någon som stod med... Det var, där var jag besökt tidigare år då. Jag känner igen dig. Det ja. Börjar bli så att man börjar känna igen liksom... Ja, det är bara två jag har besökt. Det är den och så den här. Ja. Sen har jag tiden. Men är det från någon kyrka då? Församling eller... Fram till 1 september så var jag med i en församling. Men sedan blev, så var det en från Svenska kyrkan som mejlade, en kyrkoherde från Svenska kyrkan i Stockholms stift som mejlade min biskop. Och sa att jag var för koranbränningar och att jag även brände koranen själv, vilket jag gjort nu 4 gånger senast igår i Södertälje stadspark och talat. Okej, du bränner koranen också. Ja, precis. Och då blev de så rädda och då så märkte jag att de hade inte... De kunde inte säga själva att jag kan inte stanna kvar. Och då sa jag, okej, okay, jag tar med mig mina ordinationer och allting. Men jag lämnar då församlingen. Du har tvungen att lämna församlingen. Ja, så nu håller jag på då och startar upp nytt. Så nu är jag liksom, vad heter det, frilanspredikant. Ja, jag tänker på de här koranbränningarna. Så visst, man borde kunna bränna koranen. Men problemet är att det är ett hot mot Sverige. Du ser Belgien där, de sköt 2 svenskar, den här terroristen nu. Så är det värt liksom att bränna? Man riskerar svenska människoliv. Det kommer ju bli fler som dör nu på grund av de här koranbränningarna. För de blir arga i alla länder, arabiska länder. De var redan arga innan och det fanns redan mycket hot och höga hot mot Sverige. Det är bara att de inte går ut med det. Så att jag menar, det här med koranbränningarna, det är ju bara en ursäkt för att de ska kunna skylla på någonting. Vilket jag anser inte stämmer. Att det är därför som de har nu dödat 2 svenskar och sprängt och gjort det där dådet i Frankrike. Det är bara vad de skyller på. För jag menar, det var ju karikatyrer innan, det var ju det var en massa annat innan som gjorde att muslimerna blev ju rasande. Så de blir ju, oavsett så blir de ju arga för allting. Så det spelar liksom ingen roll. Så Sverige hade redan väldigt mycket allvarliga hot och det var bara mot sig. Så att det här tror inte jag på, att det har ökat, att det blir värre för Sverige. Det tror jag inte jag på. Nej, jag vet faktiskt inte. Men de har ju höjt då terrornivån då, Säpo då, på grund av de här koranbränna och att de då attackerar Sveriges ambassad var det väl i Iran de brände ner, va? Eller var det Irak? Jag minns inte riktigt. De brände ner Bagdad. Bagdad, Irak, ja, brände de ner. Ja, och det är ju på grund av de här koranbränningarna. Och så i Turkiet har de bränt svenska flaggor och så. Så att det har ju ökat hotbilden. Så liksom det blir, genom att bränna koranen så förstör ni för Sverige och svenskarna. Nej, det är det som är problemet. Islamiseringsprocessen, den har ju pågått i, ja, det har ju pågått ganska lång tid nu, i flera decennier skulle jag vilja säga. Och så att det här, de har... Precis, de har ju arbetat underifrån, inifrån för att islamisera det hela och satt människor på olika positioner i samhället, från att sitta i SL-buren till att sitta politiskt då hos polisen. Och så att det här med koranbränningarna, att det skulle ha varit det som varit den utlösande faktorn för muslimerna i islamiska länder att bränna flaggor och koraner och hota och döda och allt det här. Det ser inte jag som att det skulle vara att det är koranbränningarnas fel som har orsakat det, utan de har redan hållit på med sina bränningar, tortyrer och mord redan långt innan. Så att de bara hittar olika ursäkter. Muslimerna i de här länderna hittar olika ursäkter. Och nu senast då så var det ju koranbränningarna. Om jag tittar på det här som hände nere i Israel när Hamas då attackerade och mördade de här människorna. Det är ju inte koranbränningarnas fel. Så att de var ju redan arga. Så alla de här och talibanerna och Islamiska staten, alla de här, jag menar, de är ju demonbesatta och arga redan från början och varit det länge. Jo, men det var att det eskalerade just på grund av, hade man slutat att bränna koraner, då kanske de inte hade bränt ner Bagdads ambassadare eller Sveriges ambassad och döda de här 2 svenskarna, för att man liksom fortsatte hela tiden. Det är så media ser på det. Alltså opinionen, den vanliga svensken ser på så. Jag ser också lite på det, så jag...
Men ja, jag håller inte riktigt svenskar, med det där då. Men... svenskar har varit människor, alltså politiker och de som sitter och bestämmer har ju ljugit för svenska folk så är i flera hundra år. Det står faktiskt i Bibeln att det är så att människor och världen är mer benägna till att tro på lögnen än på sanningen. Så att när sanningen börjar uppdagas och det börjar komma fram, ja, hejdå, då tror inte människor på sanningen utan de fortsätter att tro på lögnen. Och den största delen utav media, det kan man se hur mycket de ljuger och döljer saker och ting för folk som är väldigt allvarliga. Och det tycker jag är högst tragiskt. Och dessutom så hela tiden så får muslimer och islam, de får hela tiden reklam för all sin ondska och elände. Men det som görs för det goda, som Salvan, Paludan, jag och några stycken andra och de som jobbar också bakom, det kommer inte fram i media och tas inte fram så att människor börjar fyllas på med bra saker och kommer från att gå från lögnen till sanningen. Så tyvärr. Och islam är inte fredens religion. Det är bara att titta i Koranen. Jo, jag har läst några citat där att de vill ju döda. Ja, de vill ju döda då alla otrogna. Ja, och det står, och man får inte kritisera islam för då blir det döden. Och då ska vi halshuggas och brännas och Det. Och det står i deras bok. Vad tycker du man ska göra då? Ska man förbjuda islam i Sverige och stänga alla moskéer? En del tycker ju det. Eller vad ska man göra? Det är religionsfrihet och bara rätt. Jag har kommit till den punkten att först vill jag säga att det ska vara ett kristet Sverige, Norden och Europa under korset Jesus Kristus. Det har gått så pass långt. Så jag har sagt nu sista tiden väldigt tydligt att för att det ska bli mer lugn i Sverige så måste, jag tycker själv inte om ordet måste, så jag säger behöver. Måste och behöver. Muslimerna, de behöver flytta härifrån och lämna landet och åka till sina länder och vara där och utöva sin religion och lämna oss judar, kristna och ateister i det hedniska kristna Norden i fred och Europa så att vi får en liten plats att vara på, vi med. Och jag tycker ju att alla politiker och kyrkliga ledare, det har jag också gått emot, så jag tänker inte göra hemlighet om någonting. Så är det så att det är en skandal att de håller på och tjafsar så mycket. Det finns inga problem enligt mig. Ta ut de som mördar och hotar om att mörda och montera ner varenda moské, bränn alla koraner och bort med islam. För att det ställer till väldigt mycket oreda. Och jag får frågan ofta, eller det här undran från folk, varför är det så mycket skjutningar och elände i Sverige och hit och dit? Jag kan säga, det här tycker många att jag pratar flummigt och i nattmössan, men jag säger att det finns en osynlig del också, för att jag tror på det som står i Bibeln och den osynliga delen, en andlig värld som manar på att få folk till att göra elände. Och islam är från Satan. Och det är så mycket demonisk verksamhet i Koranen och islam. Och det är sorgligt för att muslimerna själva tror sig tro på något gott inom citationstecken. Och saken är den att de är själva blinda för det här. Och djävulen har tagit över hela deras sinnen, hjärnor, kroppar och deras liv. Så att därför så är det så att jag som präst och predikant som står på Jesus Kristus säger det att det behöver avskiljas för att de kommer inte att vilja bekänna Jesus Kristus och kristendomen. Därför behöver vi vara i fred här och muslimerna måste åka till sina länder och vara där. Och då kommer skjutningar, mord, våldtäkter och allt kommer att minska till en mycket lägre nivå. Och då får jag frågan också, men svenskarna då? Ja, det får Sverige ta hand om. Vi som är födda här och begår brott, de får Svea rikes lag ta hand om.
Tack så mycket. Ja, just det. Ja. Men du vill alltså att alla muslimer ska åka ut, även de som sköter sig arbete och liksom är passiva muslimer, gå upp till moskéerna, men alltså inte då islamister. Kan de få stanna? I det här läget så är det så att jag brukar säga jihadister, islamister, muslimer. Jag tar allting så ingen hugger där. Det är så att de har ju förklarat krig och uppmanar muslimer till att det är krig helt enkelt mot Sverige och mot väst. Och i ett sånt här så är det så att muslimer, de, när det gäller så samlas de tillsammans. Det kan man se till exempel på gator och torg, hur de intar gator och torg för att demonstrera. Som de har gjort nu senast, och senast idag i Uppsala, demonstrerat och haft Palestinaflaggor. Och de är för Hamas och andra terroristorganisationers mördande av alla möjliga folk faktiskt. Och inte bara Israel, utan lite överallt. Och då tycker jag att allihopa har förverkat sin rätt att vara i Sverige. Även de som är skötsamma. För tyvärr är det så att då behöver man samla allihopa, och så får de lämna. Faktiskt. Ja, just det. Ja. Jo, jag läste Gamla testamentet, vad Gud anser om krig då. Mm. Då står det ju här ett antal bibelord då. Att judarna då, israelerna, skulle utrota olika folk. Det är hetréerna, armogena, kananerna. Alltså Gud uppmanar dem till att utrota folk då under krigen på Gamla testamentet. Vad anser du om det? Där är ju kristendomen också då. Gamla testamentet, kristendomen är ju i det nya testamentet. Ja, just det. Ja. Men judarna står ju på Gamla testamentet, så de verkar... Ja, men det följer om det är liksom fanatiskt, finns det såna... Man får ju skilja på, som någon sa, äpplen och päron. Ja. Det finns ju den sionistiska agendan också, som är helt enkelt, det är sionisterna och sen är det judarna. Och så man får helt enkelt läsa och ta reda om på dem där, så att det har liksom blandats ihop hela allt det här. Så att det är alla judiska vill ju inte hålla på och kriga och döda. Så det finns alltid en agenda bakom alltihop, så att det sammanblandas så att säga. Och Satan var redan aktiv i Gamla testamentet. Och så. Okej, okay, det gäller så. Ja. Nej, okej. Okay. Ja, tack, men tack då, så mycket. Ja, tack så mycket. Det är en lång utläggning här. Men lycka till. Ja, det var en lång utläggning. Men hur ska man lösa konflikten? Jag har sett lite Instagram-inslag då. Det var en judisk soldat, eller en tjej intervjuad då. Ja. Han ansåg ju då att alla palestinier från Gaza ska bort. Och han tyckte att man skulle döda allihop, alla 2 miljoner. Du sa en israel? Ja, en israel. Det var på Instagram de hade intervjuat han. Jag kan visa inslaget sen. Men han såg att alla ska bort liksom. Så han var liksom för att döda alla barn. Alla skulle dö liksom. För att man skulle få slut på kriget för gott. För att han menar att barnen, när de blir äldre, då växer de upp till Hamas som dator. Och kriget liksom tar aldrig slut. För nu är det tredje generationen som krigar. De var ju barn då på 40-talet. De här som krigade på 70-talet. Så det liksom tar aldrig slut. Och det får man slut för gott. Men vad anser de om det? Det blir ju folkmord. Men de gör ju lite folkmord kan man ju säga. Eftersom de bombar civila. Och det är många, många tusen som har dött. Så det blir ju lite så. Va? Men han ville döda allihopa då. Det är ju så att om vi tar Bibeln då. I Johannes uppenbarelseboken, den sista boken, så står det skrivet om hur det kommer att se ut i världen när den går så att säga mot sitt slut. Ja, det är bara Gud som vet timmen och dagen, så jag är ju som sagt var inte Gud. Nej, det tror jag ni förstår. Ja. Men då är det så att i Bibeln så står det att det kommer att vara krig och jordbävningar, och människor kommer att resa sig mot varandra, och de kommer att förråda varandra även inom de egna leden, även föräldrar, syskon och barn och vänner. Och så att det här, när djävulen, han vet att hans tid är väldigt kort, så han utnyttjar varje tillfälle för att sprida
hat i människor och sätta hat i människor. Och det även gäller då antagligen den här mannen som skakar och så. Men i den sista tiden så kommer alla att vända om till Jesus Kristus, och det kommer att komma ett nytt Jerusalem och en ny värld och en ny tid. Vadå att alla, vadå att muslimerna vänder om och blir kristna? Alla de som är utvalda för att komma till himlen och till den nya världen. Det finns många som kommer att komma till helvetet. Och är det så att man tror på till exempel islam, då hamnar man i helvetet. Så man behöver vända om till Jesus Kristus och göra motbättring. Okay. Ja, hur ska man i praktiken då? Jimmy Åkesson, han vill ju då utvisa de som stödjer Hamas aktivt då. Och ja, islamister, alltså, man får ju börja med det då. Men hur ska man praktiskt gå tillväga? Själv tror jag att det kommer bli motstånd, att de kommer inte ge sig frivilligt om polisen går in i Rinkeby eller Rosengård och ska utvisa tusentals på en gång. De kommer ju protestera, kanske beväpna sig. Det är risk att det blir inbördeskrig. Alltså, klarar Sverige av att utvisa hundratusentals fanatiska muslimer och som begår brott? Hur ska man praktiskt ta? Man måste ta hjälp av militären. Det går genomföra. Vid nästa vad heter det, demonstration, om du dyker upp i min väg, så ska jag fundera lite på saken. För jag har ju min vinkel och min syn på det hela, hur man ska kunna lösa det. Så att om du ger mig lite tid att fundera så att jag har ett bra svar, så att det inte bara seglar ut i intet, så kommer jag att ge det svaret. För det är ju som jag förstår det, då, det var ju på de här... När han brände då Koranen i Malmö, då var det ju kravaller i Rosengård. Och polisen åkte ju in där med sina polisbussar. Men de vågade inte gå ut, för de blev möttes av stenkastning. Men nästa gång kanske de möts av vapen, alltså att de beskjuter polisen. Om de liksom, alltså de kommer ta hårt. Det går rykten om det, att det kan bli ett inbördeskrig, att de tar till vapen. Ja. De här huliganerna, då invandrarna som så att man måste ju klara av att utvisa också. De klarar inte ens av nu utvisa de som har fått avslag. Så det är helt alltså underdimensionerat. Hela poliskåren är ju för få. Det går ju inte att klara av. Nej, men där tycker ju jag att de ska sätta in militärpolis omedelbums. Jo, men det tycker jag. Och det ska liksom... Så. Det hade de ett förslag på. Jag såg politikerbyrån i SVT. Det hade de, såg de på Frankrike. Ja. De gjorde det. Tack så mycket. Men jag får tacka så mycket då. Tack.